Jag vill återigen varna för de bilderna som vi ska se nu. Flera världsledare har fördömt de fruktansvärda bilder som sprids på dödade civila i Butcha, en förort till Kiev. När ryska styrkor nu drar österut så lämnar de ukrainska städer i ruiner bakom sig. Vi ska nu gå direkt till Kiev och vår utrikeskorrespondent Stefan Borg som befinner sig där. Stefan, du är inte alls långt ifrån Butcha och de brutala bilderna som vi har sett därifrån. Hur är reaktionerna i Kiev och i Ukraina på det som händer? Vi var ju alldeles i närheten där så sent som igår i Irpin. Ja, när man talar med människor om vad som har inträffat, de är ju gråtfärdiga eller gråter helt enkelt. De är chockade över den här oerhörda brutaliteten. Man har ju sett tidigare hur Ryssland har beskjutit till exempel sjukhus och civila bostadsområden i rätt stor omfattning. Men att någonting sånt här skulle inträffa, alltså regelrätta mord som det ser ut på civila, bakbundna har skjutits på nära håll. Det har chockat, tror jag, väldigt många här som nu hör talas om ännu fler sådana här berättelser som kommer fram dag för dag. Under den tiden du nu har varit i Ukraina, har du sett någonting av det här med egna ögon eller är det fortsatt lugn som du har sett? För några dagar sedan så var det ju rätt omfattande artilleribeskjutning här väster om oss och det var ständiga flyglarm. Det går fortfarande flyglarm, men uppe i Irpin då, som ligger en dryg timmes bilkörning härifrån, där såg vi ju hur i princip vartenda kvarter i den staden i vart fall i någon eller några byggnader var delvis eller helt förstörda. Vi såg inte några döda människor på gatorna, det var bortplockat, men det finns säkert döda kvar i en del av de här husen som var utbrända eller söndersprängda. Så att det återstår att se hur många dödsoffer det faktiskt finns i den staden. Men det var rätt omtumlande att se det vi såg där så sent som igår. Vi ska även släppa in vår utrikeskommentator Rolf Påsryd. Rolf, det här som kablas ut i de här bilderna från Butcha, vilken påverkan kommer de att få? Inte minst för alla som hoppas på fred. De får en påverkan, det vet vi sedan gammalt. Det här väcker avsky och bestörtning som Stefan är inne på, inte bara i Ukraina och i Kiev utan i stort sett i hela världen, åtminstone i västvärlden. Det här är ju helt oacceptabla scener och bilder vi får se. Men vi ska ändå understryka att vi vet att i krigets verkliga brutalitet så återkommer de här typen av scener från krig till krig, åtminstone de jag har varit med om under de senaste tre decennierna. Och det gör att vi kan vänta oss mer av det här i byar runt om i Ukraina med lemlästade människor, med mördade människor, civilbefolkning som råkar oerhört illa ut. Det är krigets verklighet dessvärre. Vi har idag också nått av nyheten att en av de borgmästare då som har kidnappats, det här är en borgmästare i en by väster om Kiev, hon har hittats död tillsammans med två släktingar. Och det här är också oerhört brutala scener vi har sett. Förfärliga bilder som inte går att visa, nästan åtminstone inte på dagtid. Och det visar just det jag var inne på, att vi kommer att se mer av det. Var en borgmästare, en politiker, en kvinna vald tillsammans med sina barn som ligger lemlästade inne i ett hus. Det är helt vedervärdigt. Jag tror att omvärlden kan komma att reagera med ytterligare sanktioner, att det skulle komma något angrepp ifrån västvärlden. Det förefaller osannolikt i nuläget åtminstone. Stefan, på plats i Kiev, vi har pratat en hel del om moralen i Ukraina. Ser försvarsviljan likadan ut som tidigare? Är den fortfarande lika stark? Ja, det skulle jag vilja påstå. Snarare så att den här typen av fasansfulla händelser stärker moralen ytterligare. Man inser att man har väldigt mycket att kämpa för. Dessutom så har man ju då haft väldigt stora framgångar. Man har ju visat att Ryssland ryckades inte ta Kiev. De har ju trängt tillbaka dem. De har lämnat hela det här området. Och det stärker nog moralen och viljan och kunskapen om att man kanske kan uppnå segrar på många andra håll i Ukraina också. Stort tack för den rapporten. Stefan Borg, alltså på plats i Kiev. Stort tack också Rolf Påsryd för att vara med och prata om det här idag.